Att modellera framgång leder till mästerskap. Och mästerskap kan kopieras. NLP, neurolingvistisk programmering, består av en del grundantaganden. Det vill säga modeller, olika processer till framgång. Och de här framgångsprocesserna kan modelleras till liknande resultat. Och numera så används NLP på ett mycket framgångsrikt sätt inom affärsvärlden, näringslivet, skolor, försäljning, idrott, ja, i all form av personlig utveckling. Och idag har jag besök av Christian Juslin, en av Nordens mest framgångsrika tenorer. Välkommen. Tack så mycket. Jättetrevligt att ha dig här. Du är tenor, en av Nordens mest framgångsrika. Det betyder att du är hela världen och sjunger. Det stämmer. Jag sjunger både i Europa, USA och Asien. Mm. Men om du är hela världen, betyder det att du sjunger på olika språk? Det gör det. Förutom att jag då sjunger på olika språk när de här olika operorna skriver på olika språk, så umgås jag också med människor i de olika länderna på och försöker åtminstone lära mig någonting av deras egna språk. Vilket betyder att du behärskar flera språk då? Det gör jag. Alltså jag talar 5 språk flytande. Det gör jag. 5 språk flytande? Mm. Och hur många språk sjunger du på? 8-10 språk har jag sjungit på, ja. Och hur lär man sig så här många språk? Det finns olika varianter. Jag har lärt mig via en finsk författarinna, Tove Jansson, och hennes Muminböcker faktiskt. Mm. Hur, på vilket sätt? Kan du berätta? Jag har gjort det på det sättet att jag har läst böckerna på originalspråk, alltså mitt modersmål svenska. Och i och med att jag har lärt mig böckerna så bra utantill, så sen när jag kommer till ett nytt språk så tar jag samma bok på det språk jag vill lära mig och börjar sakta men säkert bearbeta det på det sättet. Förstås med ett litet lexikon där bredvid, men ofta brukar det gå ganska snabbt. Mästerligt. Speciellt de här europeiska språken går bra. Mästerligt. Det där kallar jag mästerligt lärande. Mm, stämmer. Den 11 november, då kommer Kate Benson till Stockholm. Kate har skrivit en bok tillsammans med Richard Bandler. Och Richard Bandler är en av grundarna till NLP, neurolingvistisk programmering. Och det här är för er som är intresserade av att bli en mästare. Gå in på NLP-föreningens hemsida och boka er plats den 11 november i Stockholm. Varmt välkomna!